I december dömde Göteborgs tingsrätt journalisten Joakim Lamotte för förtal av näthatsgranskaren Thomas Åberg. Detta efter att Lamotte hade kallat Åberg för djurplågare. Lamotte fick betala 30 000 i böter, 20 000 i skadestånd till Åberg samt 100 000 kronor för Åbergs rättegångskostnader. Nu har Thomas Åberg överklagat domen till hovrättsnivå och menar att Lamotte bör få en strängare påföljd och han själv en större ersättning för sina rättegångskostnader. Vi har nu med oss Joakim Lamotte på länk här på Riks. Välkommen Joakim. Tack så mycket. Du, allra först, vad har du för kommentar kring Åbergs överklagande här? Ja, vad ska man säga om det? Han är ju ute efter mer pengar då, givetvis. Han dömdes att jag ska betala 20 000 till honom i tingsrätten och nu vill han ha 100 000 då, och att jag dessutom ska ersätta honom för alla advokatkostnader. Så vi får väl se var det här landar. Jag tänker ju då göra en sån så kallad anslutningsöverklagan som vi ska lämna in idag. Mm. Jag såg just det att i media här att du tänker också lämna in en överklagan. Och hur kommer din överklagan att se ut och vad är det ni ska klaga på här? Nej, det jag kommer fortsatt att förneka brott. Jag menar att jag inte har förtalat Thomas Åberg. Jag menar att det var försvarligt av mig att skriva de sakerna som jag har skrivit om honom och hans verksamhet då i näthatsgranskaren. Och framförallt då att, för att det jag har berättat är sant från början till slut. Det finns ingen som har kunnat beslå mig med en lögn någonstans. Utan det jag har gjort är att berätta om Thomas Åbergs bakgrund då, eftersom han är en offentlig person och han då är en slags makthavare som får statliga medel, miljontals kronor då i våra skattepengar för att bedriva sin verksamhet. Och han har dessutom då varit remissinstans till regeringens lagstiftande arbete. Då menar jag att en sån person måste man kunna granska och berätta om. Mm. Så då vill jag att hovrätten prövar detta. Och vad har du, jag antar att du har samrått med advokat här, eller jurister i alla fall. Vad har du för förhoppningar inför en eventuell, ett eventuellt prövningstillstånd då i hovrätten? Det är helt otroligt svårt att säga. Mm. Jag har ju inget större förtroende för svensk lagstiftning eller den rättsapparaten vi har i Sverige. Och sen tycker jag överlag att förtalslagstiftning i Sverige borde göras om från grunden. Mm. Hur menar du då? Vad skulle du vilja se till för exempel, förändring? Jag menar att om det man säger är sant, då tycker jag inte att det ska vara förtal. Så i många andra länder så kan man inte dömas för förtal om det man säger är sant. Jag menar att man ska kunna kalla en djurplågare för djurplågare. Man ska kunna kalla en pedofil för pedofil till exempel. Mm. Men har Thomas Åberg dömts för djurplågeri eller? Ja, så här var det ju. Han har ju brutit mot lagen då och fick djurförbud. Då har han brutit först mot djurskyddslagen då, så han får inte ens inneha då en vandrande pinne numera. Okay. Och länsstyrelsen anmälde Thomas Åberg för djurplågeri, varvid han reste utomlands och höll sig utomlands till brottet preskriberades, och då kom han hem igen. Och detta har jag ju då kunnat bevisa då. Det finns ju då allmänna handlingar från Örebro tingsrätt och som visar detta, att åklagare och poliser har försökt leta efter Thomas Åberg, men inte lyckas för att, då att han har hållit sig gömd utomlands. Och detta är ju bara delar av detta jag har berättat om Thomas Åberg. Han figurerar ju i 5-6 olika tillfällen där han dömts att betala pengar då till människor som han blåst. Mm. Så det finns ju väldigt många tingsrättsdomar på Thomas Åberg. Mm. Du sa ju nyss här att du inte har så mycket förtroende för svenskt rättsväsende. Hårda ord, men vad grundar du det på? Hur tänker du? Nej, jag menar till exempel så ser vi ju dagligen hur mördare, pedofiler, våldtäktsmän går fria och slipper straff. Vi ser hur personer som döms för grova brott i Sverige slipper utvisning. Jag sitter och tittar på ett par sådana fall nu där det är helt... Ja, det går inte ens att föreställa sig varför domstolarna väljer att döma så som de gör när man ser på de här personernas bakgrund. Mm. Så jag har sett alldeles för mycket för att kunna ha förtroende för svenska domstolar. Mm.
Ja, vad sa du? Det går att förstå hur man dömer med tanke på de misstänktas bakgrund. Vad tänker du på då? Ja, men till exempel, jag sitter just nu och tittar på ett fall där en person har våldtagit en 12-årig flicka. Då. Och detta då var en person som kom från Syrien för några år sedan. Mm. Och i den domen så man tar inte ens upp frågan om huruvida han ska utvisas eller inte. Han får helt enkelt bara stanna kvar i Sverige. Trots att de har alla möjligheter i världen att utvisa honom. Man struntar helt enkelt i det. Mm. Och då menar jag att det måste finnas någonting som ligger bakom varför man tar sådana beslut. Och jag har sett alldeles för många sådana fall för att ha förtroende. För att kunna ha förtroende då för svenska domstolar. Mm. Du, om vi går till ditt arbete som journalist lite grann, så är det så att du avslutade ju det i somras, i juni tror jag. Hur är det nu? Det låter ju som att du fortfarande är engagerad här. Saknar du det här arbetet eller har du någon avsikt att börja om igen? Eller? Alltså, nu håller jag ju på, jag skriver ju en bok nu om de här åren, om 20 åren jag jobbar som journalist i Sverige. Mm. Och samhällsutvecklingen under den tiden. Och den boken då hoppas jag kunna släppa här under året. Så det är ju det som sysselsätter mig nu, men vi saknar ju att vara ute på fältet. Det är ju det jag gillar. Jag gillar att vara ute på fältet och jobba och träffa människor och vistas i olika miljöer och granska vad som händer liksom ute i samhället. Mm. Så den biten saknar jag verkligen. Mm. Och hur kom det sig att du slutade då? Det blev helt enkelt för stor press. Det blev för mycket hot mot min familj. Ja. Jag kände att det här var inte hållbart längre. Mm. Du Joakim, det var ju så att du i ditt arbete som journalist då bland annat uppmärksammade sociala problem i våra förorter. Och sen efter att du hade slutat så fick vi faktiskt en valrörelse där det här problemet stod i centrum nästan. Har du fått något erkännande från journalistkollegor så här efteråt att det du gjorde var relevant och viktigt? Ja, men jag sprang på en gammal kollega från som jag jobbade med på SVT för 10 år sedan ungefär. Mm. Som kom fram och dunkade mig i ryggen och sa att du var ju på de här frågorna redan för 10-15 år sedan, sa han. Mm. Och det var väl någon slags erkännande kanske, men överlag, i stort har jag väl inte fått det. Och jag har inget behov av att få något erkännande heller. Nej. Jag tycker det är bra att man kanske i viss mån prata på ett lite nyktrare sätt om de här frågorna än vad man gjorde för 10 år sedan. Mm. Och mycket av min bok kommer ju handla om detta också. Jag har ju harvat runt i svenska förorter redan när jag började jobba som journalist. Jag har ju redan innan jag blev, vad ska man säga, oberoende journalist, jag bodde ju för fasen nästan i vissa Rinkeby och Rosengård stundtals när jag jobbade på SVT och granskade de här problemen redan då. Mm. Och det var inte alltid så populärt då. Nej, och det, men apropå just det, det är ju så att du har ju mötts då med kritik och ibland nästan hån från journalister och från politiker. Hur ser du på det här så här efteråt? Det är ju inte så, jag känner inte så här något, vad ska man säga, något hämndbegär eller hur man nu ska uttrycka det, men jag tycker det väl, kan väl bara säga att det är väl bra att vissa då har fått upp ögonen lite mer för detta. Sen var vi några då som kanske har gått i bräschen för att prata om problemen i våra förorter och problemen som en stor migration ställer till med om man inte då klarar integrationen. Och jag tycker väl det är bra att samhällsdebatten har blivit något nyktrare i alla fall. Mm. Jag måste också fråga här, du har ju nu varit borta lite grann från journalistiken. Har du på något sätt kunnat se på det, och nu när du skriver en bok, är du självkritisk på någon punkt? Finns det någonting du kunde ha gjort annorlunda? Ja, det är jag absolut. Det kommer ni få se när ni läser min bok. Men jag kan säga att det är väldigt intressant att sitta och gå igenom hur det har sett ut de här åren. Jag kan ju jämföra då, hur såg det ut till exempel 2008 när jag stod i Rosengård och vi hade de första riktigt stora då förortskravallerna. Vad sa politikerna då och hur blev det sen och vad säger man nu då? Mm. Så det är väldigt intressant att sitta och gå igenom detta. Ja, kan du berätta lite mer om den här boken utan att kanske avslöja allting? Men vad är själva upplägget? Vad är perspektivet som du anlägger? Det är ju min resa i journalistiken och då för att spegla då samhällsutvecklingen i Sverige under de här 20 åren. Så det blir något slags tidsdokument kan man säga.
Och även så det kommer även handla då om min tid på inom public service. Jag jobbade ju allt, trots allt 10-15 år där. Ja. Inom UR, SVT, Sveriges Radio. Och det finns det en hel del smaskiga grejer att dra fram, kan jag säga. Du jobbade ju då först inom systemet, kan man säga, som du precis sa här, och sen så blev du då självständig. Och du fick mycket kritik och du tvingades sluta också. Men vad var det bästa med det här? Vad är det du har tagit med dig? Vad är det som ger dig styrka? Det bästa är väl att kanske man har varit någon slags bricka i detta då för att få till någon förändring i samhällsdebatten. Mm. Jag tror ju att vi är vissa då som vågade gå i bräschen. Och vi fick mycket skit, vi fick mycket stryk. Och vi hamnade, alltså, vi hamnade utanför på ett sätt. Mm. Men samtidigt så gjorde vårt arbete gjorde så att samhällsdebatten förändrades till att bli mer positiv. Mm. Det är väl det man kan bära med sig, man har varit en del i detta då. Ja. Du, avslutningsvis så tänker jag faktiskt också fråga det här. Det var ju så att när du var som mest i ropet, kan vi säga, så gick du upp i ringen och tog en kändisfight mot en YouTuber som du faktiskt också vann. Varför gjorde du det? Ja, men det var ju en häftig utmaning. Jag gillar ju kampsport, jag gillar att träna kampsport, och så fick jag det här erbjudandet, så tänkte jag varför inte. Mm. Så det var väl kul att visa någon annan sida av sig själv också. Ja. Och när tänker du att boken ska komma ut? Finns det några planer här för det? Ja, vi får se lite. Det beror på. En tanke var innan sommaren, men nu lutar det lite kanske åt att släppa den till bokmässan i september. Okej. Okay. Så vi får väl se lite här. Mm. Det blir här. Jag resonerar ju då med mitt förlag kring det här, så vi får väl se vad som är bäst. Ja, och efter det, vad blir det för nya utmaningar för Joakim Lamotte efter boken? Ja, det, jag tar en sak i taget. Vi får se. Jag tar den här boken och sen får vi se sen vad som händer. Ja. Okej, okay, jag tror vi slutar där. Joakim Lamotte, stort tack för att du ville vara med på Riks. Tack så mycket. Och tack alla för att ni tittar på Riks.